Hej Lupa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Dave the Diver. Idag hörni så ska vi försöka att inte dö efter fiaskot från förra avsnittet. Jag har faktiskt spelat lite grann, jag har samlat på mig en massa fiskar, jag har agerat i köket. Och så att jag har ett litet lager på fisk. Men vi ska faktiskt nu ta och se... Har inte jag lite cash? Jo, jag kan köpa level 3 på mitt O2 sidet. Så vi köper den. Och sen så vad mer nu? Wow. 675. Jag måste verkligen skaffa rejält mycket med pengar. 400. What? Vänta, harpoon gun. 300 på harpungeväret. Det är ändå ganska bra. Så jag tänker att det borde ändå vara någorlunda nice. Ja, hur som helst. Vi tar oss ner. Vi tar oss ner. Till djupet. Det stora blå. Har jag fortfarande... Eller åkt på smisk av en haj. Det har jag faktiskt gjort. Men, ja. Det är som det är. Nu är ni. Vänta. Där. Just det, brown shell. Ellie, hon ville att jag skulle hitta tre blåa och tre bruna och tre blåa såna här shells. Så det tänker jag väl att det kan väl göra. Där har vi en blå också. Och så den här hemska muränan. Vad har vi hittat här då? Det är salt. Ingredienser. Jag vet inte riktigt om jag behöver det just nu. Men det kommer att behövas så småningom. Jag tänker att jag ska försöka vara lite snappy. Där är en till. Och så tar vi den. Och sen här nere så har vi en muräna. Jag skulle verkligen vilja gita på den där muränan. Men det, jag vet inte om jag ska ge mig in i den fighten. Jag kan kanske göra det. Vad vet jag? I don't know. Det blir det mest att jag bara så plockar på med saker av sådant som jag har redan sedan tidigare. Men jag tänker att det kan ju vara en bra att ha ändå. Den där är bra att ha. Då tar vi oss långt. Så, och så öppnar vi den här. Vad hittar vi här då? Yes! Shock harpoon tip. Den är bra. Då skulle vi kunna chocka typ den där. Och så blir det... Va? Så, då fick vi den. Det är en rank 2. Kan vi chocka den där också? Nästan. Angry. Så, det var bra. Vi fick att få den där. Här har vi mer grejer. Den tar vi. Och så tar vi och kolla här om vi hittar någonting. Vad de ska hålla på och kasta massa bläckis på mig. Tycker inte om bläckis. Jag tycker inte om bläckis. Har vi tagit en sån där förut? Det är oklart. Men hur kan du inte hitta av dem? Oh, snap. Ah! Så. Painted comber. Jag vet inte. Stod det new på den? Det jag vet inte. Jag kanske har tagit de här tidigare. Ja, det blir vad det blir helt enkelt. Nu är han stunnad. Nu är han stunnad. Kan jag ta upp den då? Nej. Kan jag bara slicea det? Nej, jag gör så här. Vi tar den där. Så. Ändå level 2. Det är väl helt okej tycker jag. Där har vi O2. Kan vi bara ta en sån där bläckfisk? Jag tror att jag har serverat bläckfisk hittills. Oklart. Oj, nu vart det jättemycket bläckis här. Gör sådär. Ah! Så. Och så. Den tar vi. Nej. Han är stunnad i alla fall. Sluta. Sluta med dumheterna. Så. Jag tänker ta en 15 av 28. Bläckfisk är bra. Lite så här kelp. Det är bra. Och så tar vi den där. Nej. Nu då. Gå närmare. Och så bam! Han kanske är svagare när han har gett ifrån sig det här bläcket. Det är ju inte helt orimligt. Inte helt orimligt. Så. Kom igen.
Och kom igen. Och kom igen. Kom igen nu snälla rara. Hur mycket? Sådär. Det var en stjärna. En av tre. Det är ganska dåligt. Alltså det har ju som, jag har ju som förstört den. Jag har förstört den. Jonk! Vi åker lite närmare. Kanske nära är bra. Fast jag, när jag använder harpunen så åker de långt ifrån. Ska jag få ta den här eller? Hur mycket skada jag ska måste göra? Alltså jag måste verkligen uppgradera den här. Det är ändå 7 skada nu gentemot 3. 7 är bättre än 3. 7 är bättre än 3 och där fick jag rank 2. Det är ändå nice. Ska vi ta matboosten där? Fast det är inte mat, det är ju syre. Det är definitivt inte mat. Nu är 35. 35 och 28. Jag skulle behöva hitta en liten till sån här käll. Nu är vi critical depth. Det ska vi inte vara med på. Jag skulle strunta i det. Jag tror jag åker upp hit och så safear jag. Jag skulle kunna byta. Och så tar vi det. Och så bara tar vi och köttar på de här. Så. Då fick jag ändå hyfsat med grejer. Pink shell. Jag behöver ha en brun shell. Brown shell. Om vi tar syret. För jag tror att jag kan ta mig hela vägen upp nu. För jag är inte så super super nedtyngd. Jag har fortfarande 142-141. Det går ganska bra. Och där är väl den säkerheten. Där väger knappt någonting. Knappt någonting. Ska jag hitta en brun käll här någonstans? Kan det vara så? Vad har vi här? Det där är en brun. Ja! Jag har ändå lyckats med någonting. Jag har ändå lyckats med något. Det var ju fantastiskt duktigt av mig. Den där, den... Den gör ajaj. Aj. Tar och kollar lite vidare här. Där är vi en till. Kelp. Lite dumt att jag vill ta bara käka massa kelp. Det är inte bra. Det är inte bra. Vad har vi i den här lådan? Tjock harpoon. Men det är typ, det är väl det jag haft. Har jag lämnat en tjock harpoon? Tog jag en tjock harpoon och lämnade en tjock harpoon. Jag tror det. Blue seashell. Jag ser inte, jag borde inte ta de här. Jag borde inte. Den här. Nu kan vi... Ja, jag har ju egentligen ingenting att slå på. Jag kan skjuta. Så jag kan lika bara... Kom hit. Doris! Sorry Doris. Nemo, kom se kom. Nej, vi struntar det. Vi struntar det. Vi kan ändå inte. Jag har ju för mycket saker på mig. Fortfarande ingen haj dock. Hur ska det här gå? Hur ska det här gå? Vi ringer Ellie. Åh, redan. Ja, det var svårare än vad jag hade förväntat mig. Hon ringde mig mellan avsnitten och sa att hörru du, skaffa de här grejerna. Okej. Eco Watcher. Vad är det för något? Mission based app. What? Aha. Okej, så jag får göra fler uppdrag alltså. Och så får jag belöningar. Ska jag ta och installera det som en app kanske? Eller? Eco Watcher. Okej, okay, använda EcoWatch-appen för att kolla olika ekologiska eller ekosystemsuppdrag. Ja. Det blir bra. Ja. Kolla här. Ganska mycket firifiskens. Cuttlefish, den är ny. Painted Comber, den är ny. Slänger i tanken. Är det dags? Nej, vet du vad?
Det är inte dags att hoppa ner i pluret. Eller jo, det menar, inte dags att ta sig till restaurangen. Utan hoppa ner i pluret. Let's go. Ska vi försöka se om vi hittar en haj? Ska vi tänka oss att vi ska kanske åka lite mer till höger? Så om vi gör det. Jag fokuserar inte på någonting annat. Det är ändå fredag. Ja, i spelet alltså. Vad är det för dag när det här avsnittet kommer? Jag vet inte. I don't know. Det är då inte fredag i alla fall. Det är inte fredag. Egentligen så borde jag inte ta den här, för det är ju typ bara sojasås. Nej, ett svärd. Vet du vad? Den tar vi. Vi tar den. Ett billigt japanskt svärd. Där är vi. Varför ska det vara syre där uppe för? Det är extremt korkat. Nej, nu kommer han där. Och ska hålla på gaffla. Aff! Gaffla, affla. Nej, det var dumt. Då är det ju nästan så att det är värt för mig att ta. Att ta syret. Men driver du med mig? Ska du bara komma? Kommer gå åt skogen för mig. Jag tar lite rep. Det är ju extremt onödigt för mig att ha rep just nu. Jag har ganska mycket rep tror jag. Muränan. Kan vi skjuta muränan? Jag tror jag måste locka ut honom. Det var dumt. Jag tar och plockar lite mer utav dessa skott. Ja, varför åkte jag ner dit för? Det var jättedumt. Kan man kalla på en haj? Här, nu är vi ute i det stora. I det stora blå hålet. Här kanske finns haj. Där är haj. Oh yes. Oh wow. Nej. Pjong. 15. Och så 15. Och så pjong. 15. Okej, det var ju inte alls. Hur lyckades jag åka på så mycket stryk? Ja, det var ju egentligen för att jag råkade åka i gapet på den. Det var väl egentligen därför. Hur mycket tål den här egentligen? Han blöd inte så mycket. Yes! Let's go! Jag har fått ta huvudet. Alltså, det där var ju inte ens svårt. Det var bara jag som trodde att det skulle vara mycket svårare än vad det egentligen var. Det jag gör nu är ju extremt dumt. Att jag försöker gå ännu djupare och försöka hitta saker. För nu känner jag bara, men jag är ju en... jag fick någon tip. Vad är det för någonting? Jag borde ju bara ta mig högre upp. Eller upp till ytan. Wow! Du, den där! Den var inte dum. Den där vill vi ha. Den vill vi alltid ha hela tiden. Den var ju riktigt nice. Nej. Glöm det där. Den där lilla fisken. Nej. Oh snap. Ta så här. Kank. Så, kank. Så, tar vi den. Triggerfish. So triggered. Orange starfish. Den här blöder. Tar vi den. Jupp. Nej. Jag åkte precis på honom. Men nära skjuter ingen. Ingen som kan. Vi tar de här också. Jag har ju ändå hyfsat mycket. Hyfsat mycket kvar i min backpack. Så. Det är bra att jag får de här. Vad har vi här då? Ska det här vara något spännande? Där är vi till och med... Jag fick den. Den är bra. Där, här får jag syre. Det är bra. Nu är vi 100%. Vi kan ta lite mer grejer. Nu hoppas vi på ingen haj. Har jag tagit en sån här liten plutt? Det är oklart. Så. Tar det här. 15. Tar vi ut den här. Så. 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 Och så tar vi såna här. Nej, det gick inte bra. Jag tror att jag har provat skjuta på den där en gång tidigare. Då gick det inte heller bra. 16 och en halv. Nemo. Aha, man kan inte ta sig längre.
Okej, man kan alltså inte ta sig speciellt långt, alltså åt sidan, utan det är verkligen ner i gapet. Det är dit man ska ta sig. Men lite mer måste vi väl ändå kunna hitta. Kan man bara... Nej. Så jag kan inte ta en sån där. Hur ska jag ta den där då? Sea urchin. Kanske måste ha några handskar. Uppgradera dräkten kanske. Jag har 114. Jag har fortfarande plats i mitt inventory. 112. Jag tror vi åker den här lilla vägen och tittar här borta. Titta här borta. Så. Vi ska inte dö. Är det någonting som vi ska göra så här att överleva? Nu när jag har fått haj i huvudet. Alltså skulle jag dö, då är det ju haj i huvudet som jag kommer att behålla. Vad har vi här? Ja, det var en sån. En Hans tip. Det kanske... Jag vill ju ha en sån där. Ska du sluta med det där med dumheterna där? Yes. Oj. Kom det fram då Norton? Det är extremt dumt. Antivirus. Du måste uppdatera antivirusprogrammet. Nej. Det är ju redan uppdaterat. Så. Ja. Jag vill ha den här. Hur mycket tål den här? Kan vi bara... Ja. Yes. Starry Puffer. Det är... Poison sack. Jag har fått gift. En säck med gift. Inte från tomten. Vill jag vara här inne? Den där? Vad är det för någonting? Vad är det här? Silver bowl! Hur lyckas den komma hit? 24... 81 nu i syre. Jag tror att jag måste faktiskt ta mig tillbaka. Det känns nästan lite triggare. Däremot så jag är lite taggad på att ta den här. Jag är väldigt taggad. Kan jag bara få ta den här? Och inte från mig. Du kommer inte ta den någonstans. Det är bara lika bra att ge upp. Lika bra att ge upp bara. Men ge upp, herregud. Det är dead end där. Nu vänder... Okej, det är bra. Nu vänder du dig mot mig. Jag fattar ingenting. What? Du kommer ju åka på så mycket... Du blöder ju. Sluta. Nej. Ja, jag hade kunnat få... Ja. Jag hade kunnat få bättre. Nej, men tvåa. Det vart en kvalisott. Kvalisott nummer två. Nej, nu sticker vi det. Vi gittar härifrån. Förutom att du ska åka på en bro. Du åker på en bro. Oj, ja. Man får ju ändå ganska bra... jag tror man får ganska bra bonusar för en sån här. Nu har vi 40. Nu ska vi ta oss hela vägen upp. Det kommer jag hinna. Jag är inte overencumbered, så att säga. Jag har... Jo, jag var overencumbered, men det är lugnt. Return to boat. I'm on a boat. Boat. Fått bra med grejer. Vädret är som det är. Och hajen där. Hajar ni? Jag ber om ursäkt. Ja, nu ska vi ta och tillaga den här exemplariska maträtten till den här kritikern. Så att de blir helt galen i Banchus sushi. Öppna, men vi ska inte öppna först. Vi ska ta och göra så här. Vi ska ta och göra cuttlefish sushi. 2020, den tar vi.
Ska vi enhansa den? Nej. Eller? Den där måste jag göra. Okej. Okay. Den ska vi ha givetvis. Och så kan vi ta... Vad var det där? 17, 23, 30. Vi tar två den. Vad har vi mer då? 7, 2, 10, 16, 7, 6. The obtained price. Vi sorterar på price. Då har vi den där. Den vill vi ta. Vi tar två av den. Och så måste vi ta... vi har massvis med den. Då kan vi enhansa den. Enhance. Yes. Alltså att vi ändå har lagt in, alltså lagt till flera olika såna animationer. Det är fantastiskt. Alltså det är så sjukt bra. Det är så sjukt bra. Jesus vad han köttar på. Det är galet. What? Ja, det är fantastiskt. Vilken sushi-chef. Very nice. Var tog den vägen nu då? Titan Triggerfish. Men vart är den enhansade då? Eller är det bara att jag låste upp det kanske? Det kanske bara att jag låste upp det. Aha. Ah, ja. Whatever. Man tycker att jag borde ändå ha koll på vad jag gör. Men vänta, den här. Den vill vi ha. Vi tar tre av den. Och ska vara en till. Men jag måste ändå använda den här. Kan göra så här. Vad händer med en hansa den igen? 28 80 i likable. Och då går det åt. Mm. 6 stycken. Nej, jag tror att jag sparar dem där faktiskt. Vi tar den. Och så lägger vi till tre såna. Så där. Close. Och sen ska vi öppna restaurangen. Sesam, öppna dig! Åh, nu kom hon. Börja göra den här nu. Vad vill du ha? Du vill ha te, det kan jag fixa. Så. Det tar lite för lång tid att hälla upp det här teet. Alltså, det tar alldeles för lång tid. Vänta, disgusting. Vadå äckligt? Va? Ett löfte. Oj. Och hon hade inte smakat på den. Och hon kommer älska det. Så bra. Så bra. Hon älskar det. Hon kommer bli kär honom. Oh my god, så sjukt bra. Det är underbart. Jag hade inte väntat mig att det skulle vara så här gott. Så att du kommer få bästa betyg. Bättre än bäst. Excellent, det kommer du få. Okej, okay, så att jag ska fortsätta fiska haj kanske. Whole roasted shark head. Okej, okay. Maximal potential. Okej, okay. Den här restaurangen behöver hyra folk. Jag kan yes! Klart du kan hjälpa mig med det. Okej. Okay. Hur? Jag behöver personal. Gympersonal. Jag är the recruiter. Okej, okay. Så hon är rekryterare. Så hon kan hitta personal till mig. Vi ska sätta ut en annons för att vi vill hitta personal. Någon som bara går och spiller te. Ja, jag behöver ha någon som går och spiller te. Yes.
Du rekryterar då. Okej. Lyssna noga nu. Staff. Hire staff där. Okej. Okej. Jag ska ta och ha lite... Okej, nästa dag. Okej, berätta mer imorgon. Oj, nu var det nära här. Ja, den där får, den får duga. Ja, alltså jag struntar i... Jag struntar i de som ska te. Alltså ni får ta och vänta. Oj, oj, oj. Den ska också han sa. Och så är den. Vem ska den där? Det är borta. Spring, spring, Dave. Alltså disken, det får någon annan ta. Det har inte jag tid med. Åh, kom igen, Dave. Dave, alltså vi hinner inte. Dave, vi hinner inte. Vad är det här? Ja, jag kommer nog... Jo, jag kommer hinna till dig. Haj, huvudet är borta. Det kommer in. Det finns inte en chans i hela världsrymden att jag hinner. Så vi gör sådär. Så tar vi ett hajhuvud. Jag hade ju hunnit. Men det är lite synd. De kommer ju ge mig sämre betyg. Men ett hajhuvud är ändå ett hajhuvud. Det är riktigt, riktigt nice. Hajar du eller? Så. Vi tar Q-a den. Q. Och så tar... Nej, jag hann inte ta bort disken. Hur gick det här då? Det känns som att det varit lite waste. Oh my god, kolla! De andra dagarna var ju cash i jämförelse med den här. Jesus, vi har tjänat pengar. Vi har tjänat 510 pengar. What? Det är galet. Jag kanske inte är så dålig på det här ändå. Jag kanske inte är så dålig. Ja, nej. Jag är inte jättebra. Men kanske inte helt kass. Jag tycker det är nice. Dag 8. Yoshi. Yoshi. Nej, jag vet inte. Vad säger jag? Jag har ingen. Vad vill jag ha? Jag vill ha air tank, tror jag. Nej. Harpoon gun. Det är bättre med air tank. Det är det faktiskt. Men vi ska kolla weapon shop här också. För det kan jag crafta basic underwater rifle. Men... Can be crafted. Den där vill jag ha. Men jag har ju den. Jag har ju en sån redan. Men den blir inte bättre bara för att jag craftar en ny. Det blir den faktiskt inte. Så det är inget bra. Vad har vi mer då? Kuxta, hur går det där? Jo, just det. Vänta, rank up. Reward. Jag får recept här. Jag kanske, nej, jag har fått dem redan. Eller? Ja, jag har fått den. Ja, ja. Silver. Jag har ju varit duktig. Timeline. My page. Kan vi likea igen? Nej. Kolla! Kolla en till bild. Very cool. Timeline. Sådär. Eco-watcher. Aha. Deliver. Deliver. Research points, okej. Okay. Här kan vi ta och skicka en massa grejer. Vad har vi mer att göra? Den där. Marine play. Det här är ju bra. Jag har ju samlat på mig en massa skräp här. Så att jag kan ju bara... Kom upp till level 2 som ingenting. Eco health bracelet. Vad gör den då? Det vet jag inte. Nu kan jag inte uppgradera den mer. Jag har... Jag måste hitta mer saker. Rewards. Ah, vadå? Poison resist. Okej. Okay. Vart har vi sådana då? Är det i... just det, hur ser det ut här då? Den där har vi inte. Den var guld. Den var nice. Kul för mig. Och här är vi ännu mer grejer. Wow. Okej. Okay. Jag vet inte vad ska jag med det här till. Men jag gillar att det är guldkort. Det är coolt. Okej.
Ja, men jag tror helt enkelt vi tar och avslutar här, så fortsätter vi nästa del, så missa inte det. Stort tack för att du tittat. Glöm inte bort att lämna en stor tumme upp. Skriv gärna en kommentar och se till så du prenumererar på kanalen. Om du inte redan gör det, givetvis, så ses vi i en helt ny video. Till nästa gång, jag som pappan.